Vi är ju där på platsen där man då har hittat den här kroppen. Tidigare i morse vid 10 kom larmet till polisen. Och det vi ser här nu är att tekniker är på plats, att de har sina vita dräkter och även munskydd då för att söka igenom det här området då och identifiera kroppen helt enkelt. Det har man inte gjort än. Och polisen är väldigt förtegen om vad det är som har hänt här. Man fick ju i alla fall larm från en privatperson om den här kroppen i morse vid 10-tiden. Och omständigheter på plats gör att man inte kan utesluta brott och därför har man ju då inlett en förundersökning. Men utöver det är det svårt att få kommentarer från polisen kring något utförligare kring den här händelsen och det här, den här kroppen då som finns här i skogen vid Järvafälten. Min kollega Johan Ronge står här bak i. Du har ju varit runt här avspärrningarna ett tag. Vad vet vi om det som har hänt här? Vi vet egentligen inte mer än när vi kom hit, utan det finns ju ett gäng poliser runt omkring avspärrningarna och det enda de säger till en egentligen är att vi fryser, det är väldigt kallt. De säger ingenting om själva händelsen, utan vi har ju de här teknikerna som just nu arbetar för högtryck med att säkra den här brottsplatsen. Som du sa, de har satt på sig vita skyddsoveråler, de har munskydd, allt för att inte kontaminera den här platsen med sitt eget DNA. Och nu har man precis hämtat 2 stycken väskor som man har gått bort till den förmodade fyndplatsen med. Och de här väskorna, de innehåller olika typer av spårsäkringsutrustning för att på bästa sätt kunna ta tillvara och dokumentera allt som finns på den här brottsplatsen. Du ser, vi befinner oss i en skog, det är mossa, det är barr överallt. De ska kunna hitta hårstrån här, de ska kunna hitta hudflagor i den här oländiga terrängen. Och det är naturligtvis en otroligt tuff uppgift för de här kriminalteknikerna. Jag tänkte på det, hur svår är den här platsen att säkra så att säga? Väldigt svår. Och det är just det jag berättade tidigare. Det är fullt i en skog liksom här. Det är ett friluftsområde som ligger uppe på ett berg. Det är oländig terräng, mossbevuxna stenhällar och dessutom ett område där mycket folk rör sig i. Så det de har gjort nu, från början så var det en lite mindre plats som var avspärrad. Nu har de spärrat av ett större skogsområde och de har utökat den här avspärrningen bara för att förbipasserande inte ska kunna komma in på den här platsen så att säga. Ja, för det är ju ett ganska stort område som är avspärrat. Jag vet inte om vi kan se i bild, men hur stort skulle du säga att det här området är? Jag är ganska dålig på det här med kvadratmeter och så, men jag skulle säga att det är säkert någon, säger man hektar. Alltså det är ett stort område, de har spärrat av skogen här och avspärrningen löper också på ett sådant sätt att det finns flera avspärrningar. Alltså här har du en ring som går här. Och sen fortsätter avspärrningen på ett, kan man tycka, nästan orimligt stort område i den riktningen. Jag har gått runt hela avspärrningen, det tar kanske 5-10 minuter. Man har poliser posterade på strategiska platser för att hålla koll på det här och göra så att nyfikna människor och andra människor inte av misstag ska beträda den här avspärrade platsen. Nu ser vi att det kommer 2 stycken till här. Utredare ser ut som, eller någon typ av polispersonal. Och de pratar med yttre befäl där. Så det är mycket som händer just nu och teknikerna jobbar för fullt där borta, ser vi. Vi tror att det är den förmodade fyndplatsen där borta, men vi vet inte säkert. Det var någon som sa att, här att de hade sett något som kunde tyda på det. Men det är så mycket buskage, mycket granris på just den platsen att det inte går att se något riktigt härifrån. Precis, som man kan säga att det är ganska många tekniker, 4 stycken om jag inte ser fel. Är det vanligt eller är det mycket eller är det en vanlig mängd? Alltså det är många, många kockar på att göra, höll jag på att säga. För det blir ju, på något vis får man ju ta med i beräkning att ju fler som är på platsen, desto rörigare blir det också för att säkra upp platsen. Och 4 personer på en så liten yta som det ser ut att vara där borta skulle kunna vara vanskligt. Men å andra sidan visar det att de tar det här på allvar. De samlar ihop styrkorna, skickar ut sina tekniker i mangrant för att säkra upp den här platsen. Och så man får väl se det som att polisen tar det här på väldigt stort allvar.